fått supertunna hjälmar som tar en evighet att få på sig och dessutom är otroligt svåra att knäppa. Det är vi på Hjälmexperterna. Prova vår nya superlätta hjälm med förbättrade egenskaper och med en unik design kommer den att revolutionera ditt hjälmanvändande för all framtid. Är ni skeptiska till att använda hjälm? Titta då bara på vad som kan hända om man inte använder hjälm. Sugen, men ännu inte helt övertygad. Lyssna då på ett ord från den tyske hjälmexpert Klaus von Helberstraffe. Ja, alltså, diesen Helm hat man die größten, der Welt auf dem Hausplatz. Und man kann die grauen aufschützen sehr weiß sind. Und dann, als man die Helme abbringt, hat man diesen magnificent schwarze Klipfel. Und ja, es ist sehr leicht und es setzt gut auf den Kopf. Ja, och ni kanske nu undrar, vad kostar då denna magnifika skapelse? 400-500? Nej, den kostar faktiskt endast 199 kronor. Och beställer ni dessutom inom 24 timmar får ni två hjälmar för priset av en. Ursäkta, Hen, du glömde hjälmen. Ja, tack. Day ain't nice.